Yep, la barra bleue. Så ser vi då Ida Törnhult. Ja. Ut på fjärdvarvet i ledningen i dag har vi Dranans B-final. Ja, det är en dålig skottör här i ordningen. Man måste ta alternativet. Det är inte vad något bäst bekymmer. Emma Velin imponerar faktiskt av sin andra plats. Hon är ju första års senior och tar ju för sig rejält. Andra plats för tredje platsen. Final. Det är bra. Det är det. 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 Det är det.